lite under spår och vagnen går. Ja, jag tror den kommer vilken minut som helst här. De är alltid sena. Har du sett? Ska vi dåligt väder hela helgen? Ja, tråkigt. Jävla skitklant. Ser du hur den här jävla invandraren... Nej! Den här i sådana fall först, innan vi tar spårvagnen kanske. Okej, okay. 1, 2, 3. Ursäkta mig. Vad fan är du? Säg ja!